välkommen till dagens lucka, och den här har vi längtat efter, för nu ska vi fördjupa oss i vårt härliga guld, det 12:e guldet. Och jag har prominenta gäster, och det är ingen mindre än Jesper Karlström och Jakob Une Larsson. Har du hämtat dig? Eller fortfarande glädjyra? Nu har det gått snart 2 månader. Glädjyran har väl lagt sig lite, men det är fortfarande samma underbara känsla varje dag man vaknar. Så att det känns fortsatt fantastiskt. Kalis, samma känsla? Ja, men jag känner mig ganska mätt faktiskt. Det är mycket framgång nu. Så att, lite skönt med lite julledighet, och så kommer man med nya batterier nästa januari. Nu är det ju så att vi är otroligt hungriga, och vi älskar ju Brill, och det är ju ett av våra favoritställen både på dagtid och på kvällstid. Men innan vi fortsätter vårt intressanta snack så ska vi nog baka varsin pizza. Så nu kör vi! Nu fattar man ju en superbo för ihop lönerna för de extra knäckor som pizzabagare. Och det är full pizza på hela stranden. Ingen ordet. Ingen ordet. In i ugnen bara. Full pizza. Tack. Ja, nu ska vi försöka systematisera det här, den här pratstunden med dessa två hjältar. Och vi börjar ju faktiskt med kuppen, för det var ju, vi gick ju till kvartsfinal och där mötte vi. Vi slog ju Bayern då i kvartsfinalen i kuppen. Blev 0-0, förlängning och straffar, där vi drog det längsta strået. Så det var en riktigt fin seger. PK som var ny då fick kliva in och spela en så stor roll. Även Aslak var ju ny och satte straff. Så att... Han satte en avgörande straff här. Ja, precis. Ola Djurgic kliver fram. Och Brotvejk klarar. Djurgården nära en semifinal. Här kommer Aslak Witry. Han gör mål. Och Djurgården är semifinal i Svenska cupen. Och vild glädje förstås. Det var roligt att de nytillkomna fick bidra så mycket. Vi var ju med när det var sommaruppehåll, och vi hinner ju inte gå igenom alla matcherna, även fast vi skulle vilja göra det. Men ni får ta ut varsin nyckelmatch under vårsäsongen, så kan vi göra. Jag tänker nog mest på Häcken borta, då vi hade väldigt många skadade och sjuka. Och det var många som fick spela på lite annorlunda positioner. Och Häcken som var väldigt bra just då. Var en tuff match, men vi lyckades vinna med 1-0 och alla gjorde riktigt bra prestationer. Så det var ett starkt minne från vårsäsongen. Kevin Walkers hörna, Bergkrot nickar in och det är 1-0 för Djurgården. Så smart han är, Bergkrot, när han nickar den mot bortre ytan. Och det exploderar på läktaren bakom Peter Abrahamsson, för där sitter 1-0. Om jag ska välja ut någon match på vårsäsongen som är en nyckelmatch för mig, så är det Elfsborg hemma, tror jag. Harris blir utvisad, men vi leder ändå med 2-0 i paus, tror jag, och lyckas hålla undan och göra en riktigt, riktigt stark laginsats. Framförallt defensivt då i andra halvlek där vi stänger igen. Så att den matchen minns jag väl från våren. Så ska vi titta på highlights? Gärna. Och då får jag jättegärna se dem någonstans, för vi ser ingenting här, Alec, överhuvudtaget. Titta, nej. Nu kommer det, Fredrik Ulvestad 1-0. Det är svårt att annars reflektera vad som händer när vi inte ser någonting överhuvudtaget. Men Fredrik Ulvestad satte dit 1-0 väldigt tidigt och satte an tonen på den här matchen. Och det hände så mycket grejer i den första halvleken.
Det är nära att han får den. Simonstrand bryter den jättebra och så ramlar han. Och då säger han någonting och så kör han knät i ryggen där. Vilket gör att Adetinac blir arg, jagar honom. Det känner han av, stannar och lägger sig. Hur kan det där vara utvisning för mig? Det är obegripligt. Men, får man göra då? Springa in i honom på det sättet? Nej, men det är ju inte utvisning. Djurgården då? Jo, de skulle göra 2-0 efter den här situationen som är väldigt omdiskuterad också. Börjar Turay gå omkull? Straff eller inte straff? Nej, men är han på där så är det utanför. Så att jag tycker nog att han är på lite, men det är utanför så borde det vara i frispark istället. Ja. Och Ulvestad, mål nummer 2. För norrmannen fram till 2-0 då, logiskt nog. Den stora guldfavoriten innan säsongen var ju Malmö FF. Så självklart var ju matcherna mot dem väldigt viktiga. Malmö hemma minns jag som en match med en riktigt fin atmosfär. Mycket folk. Jag tror det var ganska varmt den dagen. Och det kändes som att vi var lite bättre än dem på planen. Sen så fick de in 1-0 i början av andra halvlek, men vi fortsatte kriga på. Jag fick sätta dit 1-1, första målet för säsongen, så det var skönt. Inlägg kommer, det är ett bra inlägg och här ligger bollen och det är 1-1, det är kvitterat! Jesper Karlström gör 1-1 för Djurgården. Det är hans första mål för säsongen. Och det är hans första mål sedan oktober 2017. Och sen... Så hände det väl inte så mycket mer, men det var ändå viktigt för oss att känna att vi kunde spela bra mot Malmö som var favoriter på förhand. Så att, det tror jag hjälpte oss in i hösten sen. Ja, jag minns matchen borta mot Malmö. Den började lite halvknackigt första 10, de fick lite press på oss. Sen tycker jag att vi reser oss och blir bättre och bättre ju längre matchen går. De får en feldömd straff i andra halvlek som Tommy så fint räddar, vilket var väldigt skönt. Och sen lyckas vi kontra in 1-0, vilket var det är ett fantastiskt anfall. Så det var 3 otroligt viktiga poäng och en otroligt bra insats. Våga spela, du kan inte bara lyfta iväg. Den där bollen är väldigt bra på Anis Radetinac. Boja Torrey är central, får han också bollen in till Boja Torrey och det är 1-0 Djurgården. Ja, efter Malmö borta, då kände vi allihopa, vi kanske kan gå hela vägen. Vi kanske kan ta det där guldet. Och den spännande upplösningen får ni om 2 dagar, dagen innan julafton. Och undrar egentligen hur det går. Men till dess så säger vi 1, 2, 3. Dippen! Min favoritpizza är calzone utan fyllning. Mm. Den har kommit i skymundan faktiskt. Mm. Det här går. Ska jag hålla eller?